Visste du att alla vi är programmerade att röra oss i cirklar? Vad menar jag med det? Jo, men alla vi har det här som vi kallar för comfort zone. Vad är en comfort zone? Det är någonting som är inkört. Någonting som vi känner igen. I en comfort zone behöver vi inte tänka. Vi behöver inte vara kreativa. Vi kan förutse allting som ska hända. Så det finns inga risker. Comfort zone i sig är egentligen den största risken. Men det uppfattas inte så när vi väl är i den. För att igen, vi känner igen allting. Det känns inte som något nytt kan komma och hjälpa oss. Men om jag frågar dig, vad vill du mer än någonting annat i världen? Svaret på den frågan är utanför din comfort zone. Förmodligen långt utanför din comfort zone. Annars hade du redan haft det. Så vad är det som egentligen gör många gånger att vi stannar i vår comfort zone alldeles för länge innan vi börjar expandera och gå för det vi vill? Och det finns en psykologisk aspekt till detta. Alla vi människor har någonting som heter loss aversion. Och vad betyder det? Jo, loss aversion betyder ju motstånd för loss, förlust. Så allting vi förknippar att vi har mindre av eller att vi förlorar eller att det aldrig mer händer, vi börjar känna en smärta kring det. För att oavsett om vi förlorar ett jobb som absolut inte tjänar oss, som vi inte gillar, eller en relation som bara skadar oss, det känns som vi förlorar den. Och när vi går miste om någonting, det känns som vi får mindre av det. Och direkt när vi får den uppfattningen att vi får mindre av någonting, oavsett vad det är, så saknar vi det och då vill vi ha tillbaka det. Så vi själva saboterar för oss själva, för vi tänker inte klart. Någonting som är viktigt att förstå är att varför det här händer. När du väl förstår varför det händer, du kan förhålla dig på ett helt annat sätt till det. Du kan välja annorlunda när du väl är i ett sånt scenario igen. Och sen plus, det du också börjar förstå att varje sak som du släpper och förlorar, det är faktiskt en vinst i sig. Och nu när du börjar rikta dig och tänka på att varje uppgradering av dig, varje gång du släpper någonting, du faktiskt får någonting, du förlorar ingenting utan du får mer av någonting, allting förändras. Det här loss aversion, eller det här motståndet för förlust, det kommer spelar alltid ut sig för oss människor på tre olika sätt. Nummer ett är när vi investerar antingen tid eller energi eller pengar i någonting och det tjänar inte oss. Det ger oss inte alls det vi vill ha. Vi till och med förlorar väldigt mycket på det. Okay? Men vi fortsätter göra det för att vi är så investerade i det redan. Som till exempel, säg att du är i en relation, du har varit i relationen i 9 år, men redan efter 2 år du bara visste, oh my god, jag behöver komma ut från den här relationen. Men ju mer tid av dig själv och energi du investerar i det, desto mer känns det som detta är vem jag är nu. Nu är vi så djupt in i det så det är svårt för dig att dra ur det. Okay? Du kan också se det, inte bara i relationer, det kan vara på ett jobb som du fastnar som du inte gillar. Det kan vara, du kan faktiskt även se detta i folk som spelar. Okay? Så om du kanske spelar själv och du vet någon som gör det, eller du kanske sätter på film. Du vet när folk går in på kasino och så har de en summa pengar med sig och sen så börjar de spela på roulette och så förlorar de. Och sen förlorar de, och ju mer de förlorar desto mer tendens har de att bara bli helt vårdslösa med pengarna. Varför? Jo, för att ju mer de förlorar, ju mer investerade de är i det, desto mindre spelar det en roll om de förlorar mer. Det är som till slut så är det som är skitsamma om jag förlorar allt. De går helt unconscious, omedvetet. Okay? Så detta kan du se spela ut sig på många olika sätt i ditt liv. Ställ dig frågan, var i mitt liv har jag, känner jag att jag har investerat tid, pengar eller energi? Uppenbarligen, det ger mig inte det jag vill, men jag fortsätter investera mer i det för att jag känner att jag så investerad i det redan. Jag kan lika gärna fortsätta. Jag kan lika gärna fortsätta det här, på det här jobbet i 7 år till för att jag har redan varit här i 20 år men jag har inte ens gillat de senaste 19 åren. Okay? Vilket område i ditt liv spelade ut sig på nummer ett? Nummer två är när vi övervärderar någonting. Och det gör vi för att det är vårt. Vi känner att detta är vårt och detta är min åsikt. Det är min tro på detta. Det är mina saker. Så det kan vara någonting som du har, någonting du gör, någonting du tror på. Och du övervärderar det. När jag menar med övervärderar är att du ger det mer värde än vad det egentligen ska ha, men du gör det för att det känns som du har kommit på det. Det var din idé, det var din åsikt och du höll den här åsikten. Nu måste du hålla kvar den här åsikten för att det är ditt. Du måste ha rätt om det. Det kan vara din story, okay, i ditt förflutna. Så till exempel, någonting har hänt dig och du sa, ja, det här hände mig, därför jag är sån här. Och oavsett vilken etikett du har gett den storyn och dig själv, du håller kvar vid det för att du måste ha rätt om din story. Så varje gång, även om inte det tjänar dig,
Okej, okay? Någonting hände i din relation i ditt förflutna och du förknippade det med att nej, nu är jag sån här. Jag är bestämd att jag ska vara själv nu. Eller jag är självständig, jag behöver ingen partner. Eller det kan vara att du har någonting har hänt och du känner mindre av att ja, jag är mindre värd. Men du håller kvar vid det för att det är ändå någonting som är ditt. Ser du hur detta funkar? Vi släpper inte saker för att de inte tjänar oss. Vi släpper inte saker för att de påminner oss om vilka vi tror att vi är. Och detta här också gör så att du har väldigt svårt att gå framåt, bli och leva på något annat sätt. För att hur ska du göra det om du håller fast vid de här grejerna? Det är detta här du vill ställa dig frågan. Vill du ha rätt eller vill du vara framgångsrik och lycklig? Vill du ha rätt om din story som har hänt dig? Eller vill du vara lycklig? Eller vill du vara framgången du vill ha? Du kan inte ha båda. När du går för någonting högre, du måste släppa någonting av det lägre. Du kan inte ha båda. Eller så släpper du det du vill och håller kvar din story. Men valet är ditt, du har alltid sista ordet här. Vilken aspekt av ditt liv känner du att du behöver ha rätt? Du har behovet för det. Du känner att du har haft den här åsikten så länge du fortsätter hålla den åsikten. Du kanske har någonting som du äger och du fortsätter ha det. Någonting som bara är ditt och bara för det, så släpper du inte det och du övervärderar det, men det ger dig egentligen inte det du vill ha. Du vet att det är en begränsning för dig. Vilken aspekt är det? Och nummer tre, någonting som du har gjort i ditt förflutna och du fortsätter göra det bara för att du vill bli uppfattad som konsekvent. Bara för att du känner att ja, men jag har gjort detta och det någon gång har det tjänat mig och nu vill jag att andra ska uppfatta mig som pålitlig och konsekvent, och du vill se dig själv som konsekvent. För att alla vi människor har en väldigt stark behov att fortsätta vara konsekventa med någonting, även om det tar oss åt helt fel håll. Men vi fortsätter vara konsekventa med det för att det känns ju som oss. Vi vill ju vara sanna med oss. Okej? Okay? Och detta kommer från identiteten. Om jag är sån, ja men då gör jag de här grejerna. För att det känns rimligt att göra. Så vilka saker gör du i ditt liv för att du vill bli uppfattad som konsekvent? Det är så du har varit. Folk uppfattar det så att du behöver fortsätta vara det. I deras ögon, men också i dina ögon. Ställ dig den frågan. Så det är de här tre aspekterna, den här loss aversion, det här motståndet för förlust, kommer från. Nummer ett, det spelar ut sig på att du har investerat för mycket tid redan. Mycket tid, energi och pengar i någonting och tjänar inte dig, men du fortsätter göra det för att du är så inne i det. Okej? Okay? Nummer två, det är någonting som är ditt. Du har fått för dig det. Det är din övertygelse. Det är din åsikt. Och därför så håller du det. Det är din story. Nej, men du förstår inte vad som har hänt mig. Detta hände mig. Det är därför jag är sån. Okej? Okay? Så du måste ha rätt om din story. Och nummer tre. Någonting som du har gjort i ditt förflutna. Och du fortsätter göra det. Och du gör det nu mestadels. För att du vill bli uppfattad som konsekvent av andra. Så att de kan lita på det. Så de vet att var de har dig. Och så att du kan vara konsekvent för dig själv. Ta de tre olika scenarierna. Och titta på ditt liv. I dina relationer, inkomst. Eller det kan vara din jobbsituation. Det kan vara din hälsa. Det kan vara vad som helst. Ställ de frågorna. Och verkligen zooma in på det. Och ställ dig frågan, är jag villig att skilja mig från detta för att börja leva som jag vill? För att det är väldigt viktigt att förstå, det är endast när du skiljer dig från de grejerna som du kan resa dig till en helt ny nivå. Och när du verkligen börjar skilja dig från det, för att det kommer från viljet. Många säger, hur gör man det? Du bara släpper det. Du bara släpper det. Du bara säger, okej, jag vill inte mer nu. Se, vi fortsätter göra saker för att vi tror att vi behöver dem. När du väl förstår att du inte längre behöver göra det, ja men då slutar du göra det. Så all förändring handlar mer om att du tappar intresset för det än att du tvingar dig att inte göra det. Du kan aldrig tvinga dig någonting ändå. Inte långsiktigt. Kortsiktigt kanske, men långsiktigt, dina gamla vanor plockar ändå upp dig på slutet. Okej, okay. Du vill alltid bara tappa intresse för det. Och det gör du genom villighet att titta på det och säga, behöver jag fortsätta tro på detta bara för att det är mitt? Behöver jag fortsätta göra detta för att alla andra förväntar sig från mig? Eller vill du vara fri? Vill du ha rätt eller vill du vara fri? Ställ den frågan. Okej? Okay? Gör den här övningen och se för dig själv hur bra den funkar. Ha hög nivå villighet och sitt med det tills du ser skillnader. Och ställ dig frågan. Vad vill jag mer än någonting annat i världen? Allting måste stödja det. Hur du tänker, vad du gör, saker du tror på och dina beteenden såklart. Det behöver matcha din vision. Allting behöver ge din vision ett stöd. Om du inte ger din vision ett stöd, du är inte på väg till din vision. Du är på väg någon annanstans.
Okej? Så börja med de här tre. Titta på det och se vad som händer. Okej? Och ta kontinuerlig action mot din vision så att du utvecklar en ny identitet samtidigt som du släpper dina gamla stories. Det är endast då du börjar verkligen flyga fram och ser saker och ting skifta som dag och natt för dig. Okej? Jag hoppas den här videon gjorde dig nytta. Like den om du gillade den. Kommentera i chatten. Ställ en fråga så svarar jag den. Dela detta med någon som du känner skulle behöva höra detta. Sätt igång notifikationerna för att nästa video som du släpper så att du inte missar det. Och sen såklart, subscribe to the channel. Var med mig i den här kanalen för att jag kommer lägga upp saker som kommer hjälpa dig att 10x'a alla aspekter av ditt liv. Klicka här och börja prenumerera på den här kanalen och vi ses snart igen. Ciao!